text här på väg fram. Och inte bort den riktigt, och här öppnade sig, och då är det 3-1. Tyler Keller får nypa dit. Ännu ett powerplay-mål för Djurgården. Och någon väl också 5-3. Keller här har Larsson borta till vänster. Och drar han till i mål! Ja, det är lite av den bästa liraren, tycker jag, på isen i den första perioden, som är 2-1 här. Ja, den där passningen går fram för Kelleher. Ska sätta den i öppen kasse? Ja, det ska han. Tyler Kelleher gör mål. Baks över till Tunes Eriksson. Postberg som finns där i slottet. Här läggs den mot mål och returen sitter. Ja, det är Marcus. Joel Kant som varit inne ganska länge nu. Kelleher på nytt. Här kommer avslutet i ramen. Och här kommer kvitteringen. Tyler Kelleher. Och skott från mycket nära vinkel. 3-2 Djurgården. David Blom. Ja! Kostmar tar plats framför kassen. Bra spelat, riktigt bra spelat, och då sitter pucken. Hampus Larsson 1-0. Och vi har inte spelat 5 minuter. Ja, det är intressant, Larsson.